Alpina! Hella! Hella! Jaha, är du med? Va? Här! Kom hit! Kom hit! Kom! Ut med pinnen, ut, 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 ut. Kom, nej, nej. Kom hit, ha? Hörru. Ha? Nej. Hörru, nej, kom. Jävlar vilken fart det är på, vet du. Va? Här! Hur fan vet du, va? Kom hit, kom hit! Bra. Thank you.
Jaha. Du saknar mig ändå då? Va? Det blir svårt att lära hon att inte ta pinnar. Hon är jävligt självständig. Helvete, men. Ah.